tillbaks med glädje på min tid i stan. Och snitt av vägenskap med Peter Tack. Både Pettersson, Kronblom, Kajsa Park. Och sjukt många andra kända profiler. Så länge präktoren som lever på medelstiden. Flytten är något som funkar fram. Det svåraste beslut att ta sig hjälp och fram. För att veta dem att det kommer ta tid i det. Fyller tomrummet efter kraftigt fram. Blir du stark? När jag tänker på stället och saknar redan vänlig. Som de slöjer på Backahallen. Har aldrig förr känt mig sambivalent. Nu kommer vi ta en liten paus och sen kör vi snart igång igen, fast då på engelska.